Nu ska vi titta på någonting som kan hända om man inte passar sig. Och det är att när man hoppar i land från en liten båt så kan den här båten sticka iväg med en stor hastighet i andra riktningen. Vilket gör att din hastighet som behövs att hoppa i land inte räcker. Vilket gör att du då kan ramla i vattnet. Och nu ska vi titta på varför det kan bli så. Och när vi gör det, då ska vi titta på en helt annan situation. Här ser vi två stycken vagnar, 1 och vagn 2, som rör sig mot varandra med hastigheten V1 respektive V2. Och vagn nummer 1 har massan M1 och vagn nummer 2 massan M2. Längst fram på vagn nummer 1 sitter en liten fjäder som gör att när vagnarna kolliderar så trycks de snabbt isär och åker åt andra hållet mot där de åkte från början. Så efter kollisionen så har vagn nummer 1 nu en annan hastighet som jag kallar U1. Och vagn nummer 2 har då hastigheten U2. Men nu ska vi börja med att titta på situationen när vagnarna kolliderar. Vid kollisionen så påverkas vagn nummer 1 av en kraft åt vänster som jag nu kallar för F1. Medan vagn nummer 2 påverkas av en kraft åt höger som jag kallar för F2. De där två krafterna, de är faktiskt lika stora enligt Newtons tredje lag. Newtons tredje lag, den säger att till varje kraft finns en lika stor men motriktad kraft. Men när jag skriver så här så betyder det att de är exakt lika. Och då ser vi att pilarna här är riktade åt olika håll. Men då tar jag F2s inverterade vektor minus F2. Som har samma storlek som F2 men är riktad åt andra hållet och då åt samma håll som F1. Så Newtons tredje lag skriver då som att F1 är lika med minus F2. De här krafterna, de verkar på vagnarna under lika lång tid. Om du kallar den tiden för T så kan jag multiplicera både vänster och höger led här med T. Och det här gör att vi på vänster sida får F1 gånger T är lika med minus F2 gånger T. Och det här känner vi igen som impuls. Det innebär att vagnarna får lika stor impuls. Impuls, det var kraften gånger tiden. Impulslagen, den ger oss då, och då säger vi impulslagen. Den sa att impulsen, den var lika med kraft gånger tid. Men den kunde vi också beräkna som skillnaderna i rörelsemängd, det vill säga mv minus mv0. Om vi tittar nu på vagn nummer 1 och vagn nummer 2 var för sig. Och om vi börjar med vagn nummer 1 så ser vi att impulsen på vagn nummer 1 i den här kollisionen som då är F1 gånger T. Den blir massan för vagn nummer 1 multiplicerat med hastigheten efter kollision. Och vagn nummer 1 hade hastigheten U1 efter kollision. Minus massan för vagn nummer 1 gånger hastigheten före kollisionen som var V1. För vagn nummer 2 så gäller att impulsen på vagn nummer 2, om det är inte med minustecknet som vi hade där, blir då på motsvarande sätt M2 gånger U2 som var vagn nummer 2s massa, hastighet efter kollisionen. Minus M2 gånger V2 som var hastigheten där före kollisionen. Men nu utnyttjar jag det här sambandet som vi hade här att F1 gånger T är lika med minus F2 gånger T. Det ger oss då, och nu ersätter jag istället för F1 T så skriver jag M1 V1 minus M1 U1 minus M1 V1. Det vill säga M1 U1 minus M1 V1 är lika med, och så kommer minustecknet och då måste jag ha en parentes för här kommer nu det här uttrycket. M2 U2 minus M2 V2. Det här ska vi nu förenkla så att vi får bort parentesen och då behåller jag vänsterledet. Vi får M1 U1 minus M1 V1 som är lika med minus och så har vi M2 U2. Och minus minus, det blir plus M2 V2. Den här parentesen skulle vi ta bort. Nu förenklar jag ytterligare och flyttar över den där termen till vänster led. Och då kommer tecknet att förändras. Och jag flyttar över den där termen till höger led. Så att vi får M1
U1 kvar där. Och så kommer den här termen och vi ändrar oss tecknet till plus M2 U2. Den termen har jag flyttat över så den hamnar på höger sida och blir positiv. Vi får M1 V1. Och så har vi kvar plus M2 V2. Sen kan vi inte göra så mycket och det vill vi inte heller. För nu kan man lägga märke till att det som står här, det ska vi plocka med oss. Och varför då? Jo, om vi börjar med vänster led så ser vi att M1 U1, det är vagn nummer 1s rörelsemängd efter kollisionen. Och M2 U2, det är vagn nummer 2s rörelsemängd efter kollisionen. Och lägger vi ihop de totala rörelsemängderna, då får vi att rörelsemängden som betecknades P före kollisionen då är lika med, och i höger led har vi den totala rörelsemängden före kollisionen. Rörelsemängden, det var massan gånger hastigheten. Det här sambandet som vi nu har kommit fram till kallas lagen om rörelsemängdens bevarande som står här uppe. Det säger då att den totala rörelsemängden före en kollision, den är lika stor som rörelsemängden totalt efter kollisionen. Men det här gäller bara om de yttre krafterna är lika med noll, eller resultanten av de yttre krafterna är lika med noll. Och med det menas att tittar vi på vagn nummer 2 till exempel så påverkas den av en tyngd, G. Men den påverkas samtidigt av en normalkraft. Och de här krafterna i kollisionen och även innan, de tar ut varandra. Så kraftresultanten där är lika med noll. Något som är viktigt då det är att man också när det gäller de här hastigheten har bestämt en positiv riktning i den här situationen. Till exempel åt höger. Det här gör nu att vi kan gå tillbaka till båten och titta vad som hände där. Om vi tittar på båten innan man har hoppat i land så kan vi tänka oss att både personen och båten är helt stilla precis innan man hoppar i land. Det innebär att rörelsemängden före hoppet är lika med noll. Men då säger bevarandelagen här att P före, den kommer att vara lika med rörelsemängden efter hoppet. Det här innebär i sin tur att P efter hoppet är också lika med noll. Men efter hoppet så kommer ju personen att ha en hastighet och även båten. Så P efter, det är lika med, och då kan vi plocka här. Det är lika med M1 U1 plus M2 U2. Det är rörelsemängden efter hoppet. Och det ska vara lika med noll. Och då ser vi att om vi kallar personens massa för M1 och om man väger 80 kilo då. Och M2 är båtens massa som den kanske är väldigt lätt, till exempel 20 kilo. Ja, då kommer personen att få en hastighet åt vänster som jag kallar U1 eftersom det är efter hoppet. Som är lika med båtens hastighet åt höger som då är U2. Och löser vi ut U2 ur det här sambandet, ja då får vi först flytta över M1 U1. Och då får vi att M2 gånger U2 är lika med minus M1 U1. Och löser ut massan också. Ta bort massan där så får jag att U2 är lika med minus M1 delat på M2 gånger U1 som är båtens hastighet där då. Och U2 är båtens hastighet. Sätter vi in nu massorna så får vi minus och M1 var 80 kilo. Dividerat med 20 kilo som var massan för båten. Multiplicerat med U2. Och 80 delat på 20, det är lika med 4. Så då får vi minus 4 U1. Och tolkar vi det här så ser vi att U1 det var personens hastighet. Den hastighet som båten får som var U2, den blir då 4 gånger större. Lägg märke till 4 där. Och riktningen, minustecknet anger då att den kommer ha motsatt riktning mot min egen hastighet. Eller personens hastighet där. Så bevarandelagen för rörelsemängden gör att båten sticker iväg om den är mycket lättare än personen. Vilket gör att personen då får en lägre hastighet och riskerar att landa i vattnet.